Traditionellt har svensk vänster varit mästare på satir, kanske för att det är både enkelt och tacksamt att skapa humor som riktar udden uppåt i makthierarkin. Man kan förlöjliga makten, man kan håna den och man kan skapa karikatyrer. Men sedan en tid har det varit väldigt svårt för dem att få till något som är värt att dra på mungiperna åt. Kanske för att makten idag tillhör vänstern. De finns i alla institutioner, de innehar för det mesta regeringsmakten och de har media på sin sida. När de försöker skapa satir idag handlar det om att förklara hur farligt det är att inte stå i deras läger. Det blir bara krystat. Verklighetsförankringen är alldeles för svag och fienden är inte makten utan det fria samhället. På sociala medier tävlar efterblivna narcissister i godhetssignalering inför en publik som inser att deras satir har blivit kontraproduktiv. Samtidigt har unga högerkrigare blivit satirkonstens mästare. Därmed är satir farligt. Myndigheten för psykologiskt försvar har gått ut och varnat för skratt som skadar. TV4 ägnar hela 2 kalla faktaprogram åt att man har hittat 23 sociala mediekonton med anonyma avsändare som använder satir för att sprida ett narrativ som kan gynna Sverigedemokraterna. Personen som gjorde programmet går ut på X med att dessa konton förvisso inte kan kopplas till Sverigedemokraterna men påminner om att satir är skitfarligt. För att det är enkelt att använda satir för att sparka uppåt, vilket numera är vänsterut.